grabbar! Skål med FS här igen! Välkommen ska ni där vart på grejen i video här på kanalen. Idag så ska vi ha något riktigt roligt som vanligt helt enkelt. Det är så här att det är ruggigt säsongsläge idag och vi möter HV71. Och jag kommer köra med Rögle och inte HV71. Tyvärr. Jag är på Rögle och då vill jag köra med Rögle. Och då kommer jag köra med Rögle alla fyra matcher. Vi får se hur det blir ett slutspel, men i grundserien kommer det bli så här. Och om ni gör videon, glöm inte tumme upp den. Kommentera, prenumerera så på ni ser klockan för att inte missa någon. HV ligger på 9, vi ligger etta. Och vi kan gå in i matchen och gå ut igen och se hur det ser ut. För jag tror att det är så. Jag är osäker. Jag tror att det är så. Ja, då kommer, ser ni att HV ligger på 11 plats. Och vi, kan vi kolla. Den ligger etta. Vi ligger etta fortfarande och Leksand ligger tvåa som sagt. Så ni ser tabelländningarna efter man går in i match och går ut. Och då, Rögle vann senast matchen mot Växjö medan HV då vann, det var Linköping. De vann mot Linköping med 5-4. Så där. Vi kommer köra med Rögle, så vi sätter igång med årets intro. Vi kör igång, vi ses i Katjana Arena i Ängelholm. För nu gäller det. Och i vanlig ordning så ber vi publiken att stå kvar så att det blir dags för Mina domar, folkpresenterar Skånes och Ängelholm stolthet och rörlighet. Så denna afton har jag mål för Jalle Killar! For the champions, Thank you.
skatt igen, nej, gör hård. Vad sa det här? 5, 2, 0, 2, 2, 1, 1, 1. Första linjen är inne för bra för Rögle BK, och det är väl deras första linjen är inne också för HV71. Undrar hur de gör nu med taktik, om de kommer följa min taktik. Mila, alltså, där. Kalle Klang rädda första ikväll. Samuel Jonsson sa. Det är bara Johnny Octio rädda. Jag satt in Johnny Octio. Ni vet ju att det är datorvålakt är nu, så det är svårare för mig att göra mål. Han kommer få riktigt bra redningsprocent nu, Johnny Octio. Smart att sätta in honom. Sandin. Sandin försöker skott. Det var Linden som sköt väl. Ja, skitsamma. Bra vaktande offside. Klang räddar. Stålenas! Ortio räddar. Intensiv match, det händer väldigt mycket första 6 minuterna. Den tacklingen gör att Emily får lite... Ja, hon blir lite skakig av den. Han gick faktiskt ut och är helt skadad. Ja, det var inte bra för HVC sakläge kan jag säga. Vi kan ju inte skada deras spelare. Glad möter sin gamla klubb. Så jävla gött att inte Glad spelar hos oss. Han var för glad. Roligt, roligt, roligt. Här kommer Larsson. Här kommer Larsson. Kolla, Ludvig Larsson hittar upp en gata. Här kommer Ludvig Larsson. Inte det. Kaplan! Vad gör Kien? Kaplan! Everberg jagar Torp. Får tryckare. Ja, Torp då. Kaplan, söker jag skott. Hamlin av Glad. Tackla Glad i ryggen. Får ingen utvisning. Jag åker Jonsson ut. 2 minuter tripping. Har ni sett en hockeyspelare få med sig en utvisning på det sättet? Nej, det har inte jag. Här är ju det IS-sport. Men det är ett riktigt bra spel för övrigt. Ni borde köpa det. Och Klang redan. Klang får lite applåd. Klang räddar. Klang räddar igen. Och där räddar inte Klang, till slut får de min pucke. Jag får inte tag på pucken. Och Davidsson får in pucken i powerplay. Alltså det där ska inte vara powerplay kan jag säga till 100%. Absolut inte att det ska vara utvisning där. Man kan inte trilla på det sättet. Av en kupa framifrån. Hallin där. Larsson. Ulvi Larsson. Hitta över. Nej, det gör han inte. Åh. Där då, Roma. Där då. Kapla. Det är alldeles för dåligt skott. Utmanar väl in där. Larsson får spela på sig. Han ligger ner till och med och försöker kämpa åt sig pucken. Vilken match får man ner Ulvi Larsson. Robert Pär gör det slut. HV leder. Han går alldeles sent till höger där, enligt mig. HV skjuter 11 skott på mål. Och HV skjuter mycket skott som vanligt. Det gör man även i HV säsongkläder och det fortsätter man här. Mot Rögle. Everberg. Vi kan ju inte förlora mot HV. Kom igen.
Ferguson. Ferguson. Sandin. Där, alltså. De vill aldrig lägga puckarna när man själv vill. Sandin. Sandin får ingen utvisning med sig i den situationen heller. Till och Mattsson. Klang räddar. Klang släpper första gången ut pucken i matchen. Rögle på byte. Everberg. Hittar Larsson som vill få in pucken. Ingen utvisning igen. Vad gör Lesun? Då tar vi in första linjen. Där blir det ju! Alltså det går inte in. Så han vill hitta ett skott. Man får inte det. Tamlini. Tamlini! Det är så nära. Wallinder. Ta skott! Förstyrning får Everberg ta. Då lämnas. Pangar utanför. Bengtsson. En fysisk match. Och 1-0 kvar står sig efter även andra perioden då. Andra perioden var en skottfattigare period, vill allt säga. Och då gäller det att vi håller fokus nu. Skapar mycket anfallsspel. Trötta ner HV i anfallsspelet. Nilbars. Där! Ja, det är så nära där han kunde titta någon passning eller någonting annat för sånt där. Så hade det varit mål, det är så bra spelat av Rögle. Så bra och smart spelat av Ängelholmsklubben. Och klar är där. Eström. Tid! Ah, vill vi ha ah, men hur kan inte det där vara straff alltså? Han fyller ju honom. Vad ska jag göra för helvete? Liv Larsson vill ha utvisning med sig. Däröver. Och du är OP. Nej, han är, när han är bort, då är han OP. Så jävla illa i er. Han suger när jag själv spelar med honom. När han kan vara OP när jag inte spelar med honom. Hur går det till? Hur går det till? Herregud, rannsaka er själva idioter. Någon gång måste ju utvisningen komma. Kan man ju tycka. Så. Döm för Tamlini. Sandin. Sandin! Ingen utvisning där heller av domaren som är egoistisk som fan. Räcker att han nu drar mig med lillfingret så tappar jag pucken. Jag passar inte dit. Fixa ett jävla fucking ruckna spel istället. För vi håller på att göra massa nya jävla pissiga spel alltså. Alltså. Gubben rör sig inte som jag vill där heller. Har backarna ens gått på byte alltså. Känns som att han åker som en jävla tank. Anton Bengtsson. Wallinder.
Men gå ut då för helvete! Fixa inte jävla spel! Herregud! Herregud! Hur kan han inte lämna zon när han vet att vi måste göra mål? Vad fan är det för spel? Dra åt helvete fan i Jesper! Dra åt helvete! Ska fucking dra åt helvete! Han lämnar till zonen när han vet att han måste lämna zon! Hur jävla dum i huvudet kan era jävla gubbar vara? Ska jag förlora för botten håller på? Nu ska vi zooma in som ni ser, gott folk! Nu ska vi zooma in! Nu ska vi zooma in som ni ser! Hur fucking dåligt spel det här är! Fucking dåligt spel det här är! Kolla! Alltså kolla! Kolla! Här! Vad gör du ens där inne? Oj, du tar 1 miljon år på dig och åker ut. Du åker jättesakta! Och sen stannar du bara helt upp plötsligt upp! Herregud, ut ur zon för faxe! Tack för förlusten i er! Herregud alltså! Fuck off!